Hej, välkomna till ett nytt online-avsnitt. Det är jag, några från England. I'm filming now. De är som sagt från England och jag kan inte så jäkla bra engelska, men det borde gå. Ja, hej. Yeah. Detta är vår server. Ja, jag har lite grejer här. Jag vet inte vad som är. De vill nog bara vara med. I filming to you. Ja. De är inte härifrån, så det är lite svårt med språket när jag pratar med dem. Jag vill helst inte dö. Don't kill me, for I feel me. I feel me. Ja. Det här är vår lilla server. Let's make a house. Jag ser henne för första gången, men honom har jag sett innan. Jag ska se lite. Miley. Ja. Jag kommer visa den här videos för mina kompisar. Alltså det är konstigt, för när jag köper en online server då laggar det inte så jäkla mycket. Men kör jag på en värld laggar det fan som in i. Okej, där började det lagt. För jag kunde typ inte styra. Det här är hans rum. Och om jag hugger bort det så leder det till mitt rum. Min cat. Min cat. Kan han svara? Have you money, diamonds? Snälla säg ja, snälla säg ja. Och är det där? Oh my god. Jag har lite mer nubier än dem. Jag har bara det. Lite nubier är jag. De spelat här längre än mig. Can I have it? Detta är vårt lilla chickstone. Och jag använder 90 GQs textpack om ni undrar. Och det är lite failat, för jag kommer göra mycket videos på typ en.
För jag använde badcam och jag kunde inte filma så länge. Så jag filmade typ ungefär 10 minuter. Sen filmar jag ett annat avsnitt, så det kommer gå så. Så jag kommer inte ha hela tiden, men ja. Det kommer vara videos. Någon gång i alla fall. Tills jag får en ny dator som klarar mer än min laptop och som jag kan ladda ner något bra program som jag kan filma och spela. Så till exempel Stamsite har någon sån där jädra overkill. Lite felat, men overkill. En sekund ska bara stänga ner ett jäkla program. Så. Jag har inte riktigt tänkt vad jag ska göra. Det här har bara varit random. Nu vill jag filma. Och ja, jag vet inte vad jag ska göra. Can you give okej, kan vara inte schysst att tigga, men jag behöver fan diamonds. Okej. So can you give me? Oh, how many you have? Vi kör på free till en diamond pickaxe. Free diamonds. Då kommer jag ge honom den här Iron Pickaxen. Thanks. Jag tar och avslutar nu, så ses vi i nästa avsnitt. Ja, jag tackar för mig.